Hej och välkomna tillbaks till våran julspecial. Du kan komma hit, Emil. Idag ska vi prata lite vad vi brukar tänka på, vad vi brukar prova att göra när vi hoppar nya hästar. Jag rider på en häst, Konrad, som jag har haft ett tag. Ganska känslig häst. Och Emil rider på en 7-årigt sto som är rätt nytt för mig. Heter Corona. Ganska passande namn just nu. Ja. Och ni som har varit med och tittat innan vet ju att vi höll på med gas och broms och rakriktning och böja hästen. Och det är ju givetvis det allra viktigaste när man provar nya hästar eller rider hästar man inte känner så väl. Att man provar de grejerna. Nu kommer vi gå in lite mer på vad vi tänker på när vi hoppar och hur vi vill prova och känna oss fram. Tanken med båda de här hästarna är ju att de tävlar båda två. Redan på för sin ålder ganska hög nivå och vi vill ju bli bättre med dem. Så att då får man prova lite olika grejer och väldigt mycket handlar ju om kommunikation. De ska förstå vad Emil eller jag vill, om vi vill vända snävt eller rida fort eller långsamt eller vad nu det kan vara. Så måste man träna på det. Båda hästarna är lite tittiga och vi har ju lite att titta på här, så att det kan också vara en faktor som spelar in som vi får jobba med idag. Nu har vi värmt hästarna, vi har provat gas och broms, så det känns bra, eller? Yes. Är du redo att börja hoppa? Ja, snart. Okej, då tar vi ett par minuter galopp till och sen så kommer vi börja. Okej, då kör vi. Och det är ju samma i alla uppvärmningsarbeten så här, att man känner att hästen är avspänd och att den är igång och att den börjar bli varm i kroppen. Minskar man lite, känner att det funkar, det går bra. Ökar lite och minskar igen. Är du redo, Emil? Yes. Kommer vi att börja? Vi ska hoppa ett litet räcke till att börja med. Första sprången är bara ren uppvärmning, de ska kliva över. Du kan börja hoppa räcket en gång, Emil. Nu är båda de här hästarna lite tittiga, så att det kan hända att de tittar lite i början. För säkerhets skull så visar jag henne bara räcket. Så att hon vet att att det är det hon ska hoppa. Ja, precis. Bra. Och då tycker jag att du tar det två gånger i rad. Ja. Så att hon får spänna av lite. Och sen kommer jag ta det två gånger i rad. Jättebra, en gång till. Och när man tar de första sprången så här på träning, så för oss är det en avspänd häst man vill ha. En avspänd, avslappnad häst. Man behöver inte kräva så mycket, utan att de bara hoppar över. Får igång sin hoppmuskulatur. Jättebra. Konrad här, så vill man bara komma lugnt och fint. Tittar han lite. Kommer vi en gång till. Okej, vi skulle kunna höja tre håll. Med Conrad här så känner jag att han tittar lite
Dels tittar han på någonting där när jag vänder och sen tittar han på något efter hindret. Han tittar absolut inte på hindret, så att där har jag en liten spänning jag får jobba med. Nu gör vi så, Emil. Du hoppar det ditåt och sen gör du halvt igenom och sen hoppar vi den här bruna och sen neråt. Yes. Och det här räcket har de ju hoppat, det är inga problem. Den bruna oxen har vi inte hoppat, den är bra höjd. Så är det lite grejer bakom som inte brukar vara, så det kan de också reagera på. Så är du beredd på det, Emil? För säkerhets skull så visar jag också. Så visar du det också, ja. Och där gäller det ju att man reder ut lite vad hästarna tittar på. Som jag känner att den här, han tittar på saker bakom hindren. Och ibland tittar de på hindren, så det får man försöka känna lite vad det är och få dem att slappna av och känna sig trygga. Varsågod, Emil! Och håll henne rak, känna att hon går fram. Bra. Och så jobbar han efteråt också. Bra. Kändes det okej? Okay? Ja, hon är lite springig så i början, men snart kommer vi i ro. Kändes han inte lika tittig? Känner jag att bytet kommer? Bra. Ska vi se om man tittar upp i hörnet här. Titta lite på kameran. Så får jag jobba honom lite efteråt så att han slappnar av här uppe. Och egentligen är det så att hindren är ju den lilla grejen. Det är det här mellan hindren som är den stora grejen. Fyra hål upp och vi kan ta två på grinden där, tack. Och vad jag tycker själv man ska tänka på, det viktigaste om man nu ska leta en ny häst eller köpa en ny häst, det är att man egentligen tycker om att rida den. Det är ju viktigare än exakt vad den har gjort eller vad den ska göra. Givetvis måste man ju anpassa och hitta en häst som kan göra det man vill. Men det vi ändå är det så att gilla och rida den, det som att känns det bra så är det ofta ganska bra. Så det tycker jag det är det man ska söka om man ska ha en häst för sitt eget nöjes skull. Det inte fastna i det i tänket att den måste ha hoppat en viss höjd eller något sånt där. Tycker man om att rida den så kommer man kunna jobba med den och då kommer man komma ganska långt med den. Vi hoppar också en gång till, Emil. Yes. Bara också, så vi kommer igång. Sen så ska vi hoppa ett par linjer och sen ska vi träna omhoppningssvängar. I och med att vi vill bli snabba. Du är ju ung. Varsågod, bara också, tack. Och det är fortfarande så att vi rider bara lugnt för att få lugna och avspända hästar. Nu har vi bara hoppat två hinder än här och... Bra, Emil. De håller fortfarande på att komma igång. Man mer avspänd efteråt. Vi höjer tre hål till på oxen, tack. Kan länga den lite också, tack. Nu ska vi hoppa linje. Emil. Grind. 22-20, hur många galoppspråk är det? Vad sa du? 22-20. Det är fem, va? Det är fem galoppspråk. Det är också en bra grej. Slå gärna upp på telefonen eller i någon bok hur många meter ett visst antal galoppspråk är.
Och sen kan man tänka att hästarna och underlagen är så bra nu för tiden så att de klarar att ta längre kliv än vad de gjorde för några år sedan. Men det tycker jag man kan läsa på. Det är alltid bra. Man ska relatera till hur långt eller svårt det är. 22-20, 5 normala galoppsprång på träning. Hade vi tävlat eller varit högre inne hade det varit lite kort. Vilken linje är vi pratar om? Vi pratar om grind till också. De två hinder vi har hoppat. Varsågod. Igång ordentligt, normal anridning. 5, jag tror ganska jämna kliv med den. Kanske man får hålla om de tittar lite där nere i hörnet. Kändes det bra, Emil? Ja. Mm, jag hoppade jättefint där, avspänt och bra. Båda hästarna genar lite där nere, men det är för att det är så mycket i hörnet. Och det, bara man vet om att man skulle kunna rida rakt så är det okej. Okay. Ja, det är normalt. Gjorde han ju ett klassiskt fel av att han vände och bromsade mot kortsidan. Får jag komma igen? Han stoppade helt enkelt ner sina ben lite för tidigt för att han ville vända bort från. Och ett sånt misstag kan man ju... På träning gör det ju ingenting, men man måste ju veta att man kan parera det när man kommer till tävling sen. För det är oftast grejer bakom hindren. Är vi redo för ett par omhoppningssvängar? Ja. Nu är vi uppvärmda. Ska vi se lite hur vi kan vända. Vi ska börja med att träna på att vända efter hindret. Martin, vi kan lägga ner översta bommen på vattnet. Okej, Emil. Ja. Första gången. Hoppar du räcket? Ja. Vänder normalt efteråt? Ja. Ja. Vi ska helt enkelt hoppa hindret och på ett mjukt sätt få hästen att kunna vända. Vi kommer att vända höger i detta fallet. Så att man både med sin vikthjälp och försiktigt med handen och sin skänkel kan styra hästen och få den att vända så snävt man vill. Nu är det lite vatten under om de tittar så har vi det lågt. Och anledningen till det är ju fall att det blir fel så att de inte liksom tycker det är obehagligt eller något. Okej, varsågod. Ska jag svänga snävt efter eller bara? Ja, du svänger snävt. Snävt men mjukt. Yes. För att om det blir för yvigt och för hårt, då har man försökt vända för snävt. Utan det är bättre att visa hästen långsamt hur man vill att den ska göra. Så den förstår en liten hjälp. Så ser det både mjukt och behagligt ut även om man vänder snävt. Var det okej? Normal fart. Ja. Jag kommer att hoppa det en gång till för han tittade lite på vattnet. Så det blir lite lustigt språng. Svängen blev väl inte någon vidare den heller. Och nu ser vi här och känner att han är lite nervös lag. För nu blev han lite spänd av det där. Och då blir hela hästen lite yvigare. Kan vi lägga upp en bom till? Och som sagt, det är lika bra om man ska vill bli tävlingsryttare och man vill tävla. Så börja vända på ett mjukt sätt som man får till det. Tar vi det upplagt så försöker du vända lite snävare. Yes. Och ända att du kommer med normal galopp på hinder, för det är det vi gör på tävling så här. Normal galopp, trots att vi tränar vändningar. Bra, avspänt och fint. Jättebra.
Bra. Det kändes också bra. Då binder vi ihop, Emil. Vi kan höja. Tre. Oxer. Ja. De fem normala tänker att vi rider en omhoppning, så vi lägger oss lite på vänsterkanten, går nära trippelbarren som står, vågar galoppera på och sen en mjuk, ganska snäv högersväng. Vänta, också räcket där. Och det är normalt. Mm. Där, se till att du inte kommer för långt ner, i och med att vi har gott om tid till det där, och sen en mjuk sväng. Yes. Och det är viktigt på ett lugnt sätt om man vill lida omhoppning eller lida fortsättning att man tränar lite på det, för att om man inte tränar på det utan helt plötsligt i tävlingssituationen börjar hålla på och försöka vända snävt, då är det ganska lätt att hästen missuppfattar den. Kom oxen. Varsågod. Oxen räcker. Oxen räcker. Blev det lite för mycket tryck där på första hindret när Emil hoppade. Han tittade lite så han gasade på lite mycket. Ganska bra. Men du tryckte på för mycket på oxen. Kom direkt på oxen. Och så blev... Den är lite vild. Ja, den blev lite vild. Ja. Så blev det en ganska stor sväng här. Jag tänkte vara en meter innanför minst. Ja, med lite stressat språng. Kan du rulla ut markbommen lite, Marte? Det blev lite likadant, va? Ja. Ja, får göra om det. Direkt igen. Ibland blir det inte som man har tänkt. Och även om hon tittar lite, så inte stressa igenom svängen. Blir han lite rädd för något som är utanför banan, men det är också bra att träna på. Det gör ju ingenting när man tränar, det är bara lugnt och fint fortsätta. Är hon rädd för grejerna där? Ja, det är mycket som är svårt där med stöden. Klappa henne. Hoppa jag slingan, sen kan du gå upp där och bara rida lite runt, just så att du får till att hon vågar vara där. Själva hindret är egentligen inte problemet. Nej. Ska vi se om jag lyckas då. Jag kan nog få samma problem. Han stirrar ju redan här. Ja, lite sådär. Fick jag ta lite fart. Ja, rätt okej. Här hade behövt lite mer träning där. Känns hon bättre? Ja. Duktig. Då tar vi nästa grej. Nu ska vi bara kolla hur vi kan vända på ett hinder lite snävt. Om vi är beredda att det kommer upp. Så vi kommer att komma vänster. Komma ganska snävt runt. Och sen vänder vi höger. Ja. Och vi har kommit med lång anridning hittills och sen har vi vänt. Ja. Nu kommer vi runt kombinationen här. Så ser de det lite sent. Ja. Och så får de på ett lugnt sätt lära sig att det kan dyka upp hinder och sen hoppar vi det. Varsågod Emil, det blir sista övningen. Så har vi lärt oss både vända före och efter hinderna. Och alla de här grejerna måste ju de här... Dels när man är ny så måste man ju lära känna dem. Och de måste lära känna dig. Bra Emil! Det var bra. Man ser lite yttersidan här i vänstersvängen.
åker lite lite utåt. Och det är sånt det gör, det kommer det nog göra för mig också. Så får man helt enkelt träna där på att vända in. Ska vi se här då, Conny. Han kändes utmärkt. Nej, men det här är lite sånt. När man provar lite nya hästar och hästar man inte känner, just prova lite allt man vill göra, lugnt och fint. Och att man får inte tappa sin grundridning. Nu sa vi att vi tränar omhoppningssvängar, men det behöver ju inte gå så fort för det. Eller det ska absolut inte bli ryckigt, utan ska alltid falla tillbaka på en avslappnad häst som är loss i kroppen. Och sen så lär man den att göra de där svängarna, så går det lätt sen. Vad säger du, Emil? Ja, alltså jag tänkte bara tillägga att det är bra när man får en ny häst att man försöker få en bra relation med hästen. Så absolut. Att den gillar den. Alltså, som man kollar på den här, så jag tror många skulle säga att den ser lite trött ut eller lite förvirrad ut. Så man kan, människor är rätt bra på att läsa hästar. Liksom, om den har öronen fram ser den glad ut, om den har ögonen bak så ser den lite ledsen ut. Så jag tror det är lite tvärtom också, att hästarna kan läsa av människor lite grann. Att de kan se om en människa är glad eller ledsen. Och om du får en bra relation med hästen så kommer den vilja göra dig glad. Och då kommer den kämpa för dig. Liksom om din mattelärare ber dig göra uppgifter i matteboken, då gör du det för du måste. Men om typ farsan ber dig göra någon viktig tjänst, så gör man ju det för att man vill ditt bästa liksom. Och om hästen vill ditt bästa. Jag kommer ihåg. Om det hästen vill ditt bästa så kommer den liksom hoppa från hjärtat. Ja, det är helt rätt. Det är jättebra reflektion, Emil. Ja, då tackar vi för idag. Som sagt, man måste träna på alla grejer. Man får tänka, vad vill jag göra med en häst? Ska jag rida omhoppning så måste man kanske träna lite lugnt på omhoppning. Ska jag rida dressyr så måste jag träna på dressyr. Så att man tänker hela vägen och kommer förberedd när man ska göra något sånt. Eller om man bara vill träna på det. Ja, tack för idag. Ja, min nya häst Konrad som vi såg idag, han är en 9-årig häst som reds av en fälttävlansryttare innan. Hoppade inte vatten. Hon har alltid bett mig att prova den, men även om det inte visade det idag så var den är väldigt, väldigt känslig och har ett väldigt flyktbeteende. Så att de kom inte riktigt överens och jag ville inte riktigt prova den. Men sen när det blev lite plats här i stallet så tänkte jag ta hem och prova den och trivs väldigt bra tillsammans. Det känns som att den har jättemycket potential för riktigt stora grejer. När man hoppar stora händer. Så det är jättekul. Man är riktigt taggad faktiskt. Vad säger du, Emil? Ja, det ser lovande ut. Bra, tack. Jag har sett den träna mycket med före detta ryttaren. Och alltid sett att den har hoppat fint. Men den var väldigt spänd och ängslig. Men sen så när man kommer upp så är det en fantastisk känsla. Kan hoppa väldigt stora hinder. Väldigt, väldigt lätt gör den det. Och sen är den ganska, ganska lik min andra bra häst som jag hade innan. Som jag red VM på. Det kanske också gör att jag fastnade mer för den här. De är ju också släkt på både mamman och pappans sida i bitvis. Så att, det är väl mycket det. Sen är det fantastiskt trevlig att hålla på med. Han är så... han är riktigt mysig. Nej, det ser jag trivs. Vad säger du, Emil? Varför blir man förälskad i en häst? Jo, man kollar ju mycket på kapacitet och hur bra teknik den har när den hoppar. Hur lätt den är, hur kontrollerbar den är, hur lätt den är korta och länga. Och sen så kollar man ju också på liksom hur det, jag som pappa sa, med hur hästen är. Liksom. Vissa kanske vill ha en... Liksom, lite lugnare häst och vissa vill ha en galen häst. Man får helt enkelt försöka, man får ta reda på vad det är för hästar man söker och sen får man försöka hitta dem och bilda bra relationer till hästarna. Just nu är jag ju ganska i början av karriären så jag har inte suttit på alla sorters hästar riktigt än. Men jag har ju suttit på mycket hästar och känt många olika språng och många olika personligheter.
Men så jag håller väl också på att liksom ta reda på vad jag själv söker i en häst. Sen måste man också ibland själv anpassa sig lite till den hästen. Så inte man bara tänker att jag vill ha en häst som passar mig, utan man måste också tänka att man själv ska passa till hästen. Så att man bildar en bra relation och tar sig uppåt och till högre och svårare klasser. Och vad söker du efter när du vill ha en häst? Jag söker efter en bra häst. Det korta svaret. Nej, men jag håller med. Det måste vara kul att jobba med hästen, och man kommer ju oftast längre om man kan ha en bra relation med en häst man tycker om. För då kommer den vara mycket mer benägen att göra olika saker för den. Och jag tror också att vill man rida VM-hoppning så måste man ju ha en häst som kan hoppa så stora hinder. Och då får man leta lite mer, men jag tror att man måste först måste man tänka, vad vill jag? Och sen så får man liksom hitta en häst som man tror att man kan göra det med. Om det är en meters hoppning eller VM, det är lite olika hästar man behöver, men det är fortfarande, först får man reda ut för sig själv, vad vill jag ha? Och sen så söker man det. Och sen så måste man gilla hästen man rider på. Det är mycket, mycket, mycket mer roligare då, för både hästen och dig själv. Planerna som kommer här framöver, det är ju att Emil, du blir junior. Mm. Så då har vi ju lite svenska mästerskap och sånt för dig. Det finns ett EM. Han är förstaårs junior, så jag vet inte. Det kan vara svårt. Sen finns ju Skandinavium kommer för dig. Om du kvalar dit. Själv så tänker jag åka till Spanien med min nya häst och spendera ett antal veckor där. Att det ger en ganska bra start på säsongen, speciellt när man har nya hästar som man vill lära känna. Man får mycket gjort när man är där, och så kommer man hem och kan börja rida ute sen. Så ditt mål är väl att ta det till mästerskap, och mitt mål är väl egentligen att etablera den här nya Konrad i 1,50 och börja se om vi kan hoppa 1,60 och så vidare. Det är det som är målet för nästa år. Får vi se. Eller vad säger du, Ruben? Ja, jag tänker också det. Jag har ju två hästar. En som är lite äldre, den som heter Bosse, och så den jag red idag som heter Corona. Det jag hoppas väl lite på att den ska bli nästa som tar över efter Bosse. Så jag ska försöka nästa år jobba mig till de lite större klasserna och försöka hoppa lite juniortävlingar och lära känna den bättre. Ja, klokt. Låter bra. Då tackar vi för att ni vill kolla på oss idag, och så ses vi nästa fjärde advent. Så ska jag möta pappa i en liten tävling, får vi se hur det går.